Hej! Hej och välkomna till en ny video här på kanalen. Idag håller pappa på att göra... Idag håller pappa på att jobba sin kompis med... Vad heter det? Tak! Göra tak. Och som ni ser kan... Som ni ser så ser han där, tror jag. Att det ser han. Här ser han om... Det var allt för den här videon. Så... Nej, det är inte allt för den här videon. Jo, hej då.